Om du ska gå hela vägen så får du laga goda mat helt enkelt. Det är det som alltid kommer att avgöra. Martin Moses! Tävlarna har ju fått uppgift att tillaga havskräfta och karljohanssvamp. Vi gör det så nylagat som möjligt, där verkligen kräftan är chefen och tillsammans med karljohanssvampen. Det är fyra stycken som ska gå vidare till imorgon. Känns fantastiskt skoj att vara vidare. Nu är man glad, väldigt glad. Woho! Känner mig mycket mer harmonisk idag. Innan jag åkte hit så sa jag så här, går jag vidare till dag två så vinner jag, för jag har vakten är jävligt bra. Vinnare av Gastronomiska Akademins merimedalj i guld är Martin Moses! Det är en jätteglädje och enorm lättnad, framförallt när man hör sitt namn, att det har gått hela vägen. Det är stort.